pröva med det då. Halleluja, vilken fin publik, halleluja. Thank you.
Välkomna ska ni vara till ännu en omgång av Substantiv vetar gissar telefonerna. Och hej för dig, Ture. Tack, välkommen själv. Ja, förra veckan var det ingen som listade ut vad Ture satt på, så vi får hoppas att det går bättre den här veckan. Reglerna är enkla. Ni får ringa in hit, ställa 5 frågor och vi får bara svara ja eller nej. Och vi riktar vårt första samtal till Naturskolan i Sollentuna. Har vi någon med oss? Ja, hallå. Hallå, tjena. Ja, hej, det är Nisse. Hej, Nisse. Ja, här är soligt och varmt, kan jag avslöja. Ja, det skiter jag fullständigt i, ska jag säga. Jaha. Ska vi ta och börja med tävlingen istället? Ja. Du har alltså 8 bokstäver i det här föremålet och du har 5 frågor på det. Hur många frågor var det? Ja, då är det nog bara 4 kvar där, för jag hade börjat precis, Nisse. Ja, men jag vill inte börja fråga till ännu, väl? 3 kvar. Ja, men var lite schyssta nu då. Nu går det dåligt här, Nisse. Ta och skärpa dig lite. Tänk dig för noga nu. Ingen stress. Förlåt. Vad sa ni? Ja, aj, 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 det var det bara sista frågan kvar då, Nisse. Har jag bara en fråga kvar? Jag är ledsen, Nisse. Det gick inte som du hade tänkt dig. Tyvärr. Tack ska du ha, Nisse. Tack. Då går vi direkt på nästa då. Edsviken Sollentuna. Vem har nu fått med oss på tråden? Ja, tjena. Hej, hej. Mitt namn är Anna-Lisa Hjärterud. Ja, hej Anna-Lisa. Vad pysslar du med? Vad har du gjort idag? Rakat dig kanske? Ja. Jag har bara gjort det vanliga, jag har varit ute och städat. Ja, där ser man. Vad hade du tänkt att gissa på då, Anna-Lisa? Ja, vi drar väl till med tomaten, va, grabbar, vad säger ni? Ja. Det där var väl ett svar. Ja, ni kanske inte har hört på programmet tidigare ikväll. Jo. Vi HK2 har suttit och lyssnat hela kvällen. Ja, ni kanske inte har hört på programmet tidigare ikväll. Jo, jag sa just det, att vi HK2A, vi har suttit och lyssnat hela kvällen. Ja, men då har ni väl också hört att det är fler som har gissat på tomat.
Men det har alltså ingenting med tomat att göra. Nej. Kan det vara klitoris då? Va? Nej, nej, det där andra. Nej, det där. Nej. Nej, det tror jag inte. Då var det nog mer för rätt förut i så fall. Ja. Så ingen tomat och det bör... Nej. Kan det vara ketchup då? Nej. Nej. Då har ni en fråga kvar. Nej, men då drar vi nog till med kattburken, va? Ja! Ja! En hel burk med små katter som jag har suttit på under hela programmet. Och som nu... Ja. Är dina. Men är tack så mycket. Inte riktigt som de ska. Nu har det nog blivit något fel här, tror jag. Anna-Lisa, om du fick önska något annat istället, vad skulle du hellre vilja ha då? Ja, vi tar väl den där grönsaken som man gör ketchup av, bra. Ja! Tjena Ture! Ja, men tja Ture, läge! Och det är bra, hur är du själv då? Jo, det är fint som snus! Vet du, jag var på fest i lördags. Jaha, var det någon man känner där då? Ja, det var med gamla klassen från GS. Vadå GS? Grundskolan! Jaha. Vet du, alla var där. Till och med Sam var där, du vet han med telefonkatalogen. Han lärde sig halva telefonkatalogen utan till. Halva katalogen? Ja, du vet, klok som en bok va? Ja, han har ju alltid varit TS. TS? Ja, tvärslut. Aha, tvärslut. Eskil var där också. Ja, just det. Var han som sålde smöret och tappade pengarna. Oj, oj, oj. Men vet du vem som var där? Nej. Helena. Nej, Helena. Hum, hum. Oj, oj, oj. En sån brud är svårt att få en vettig konversation med, liksom du vet. Kommer inte ihåg vad hon gjorde med sitt läppstift? Jo, hon skulle stack sig jämt i ögat med läppstift när hon skulle måla läpparna. Snacka om miss, va? Ja, det är sant. Men vet du vad det sorgligaste var? Och det var någonting som luktade. Det var, åh, det luktade sin i helvete. Han hade ett helt rum för sig själv. Och det luktade fan med ett svinstia. Vem var det då? Nisse. Nisse var det. Nisse, du! Gör det med... Men hörru Ture, hur kan det gå så här för en schysst kille alltså? Jag förstår inte, han var ju schysst i grundskolan. Ja, ja. Nej, det är en lång historia det där i alla fall. Ja, det kanske är lika bra vi tar det från början. Ja, ta det från början nu. Sluta nian. Och där är du. Lite nervös. På Syons prat, hon lurar dig. Du väljer en. Nu är det kört. Lise, jag tror att du förstår. Din linje var fel och nu är det för sent. Det luktar gris här. Vad fan är det som luktar? Du knackar Håkon och skrattar åt det. Men varför göra det så svårt för dem? De är dumma som få. Du kan dela med dig av din misär. Det var ingen gift. Jag tror att du förstår. Ditt liv är bara fel. Eller är det för sent? Att
noll på centralbroen. Det är säkerhetsavstånd på de här jävlarna. 25 meter. Fan, de är helt farliga. Visst, jag tror att du förstår. Det är en linje vad som sker. Men nu är det för sent. Att ändra sig. Visst, jag har vet att du var fel. Vad lär man sig på en? Det är bara skit. Bira, bira, bira! Ja, hejsan. Ja, vi kör väl direkt va, som vi brukar göra. Ja, du som är dagens gymnasieelev. Vad skulle du mest av allt vilja ha i hela världen? Får välja precis vad som helst. Ja, visst. Precis vad som helst. Jag skulle vilja ha en ny stereo. En stereo? Alltså, jag tänkte nog... Något större, något dyrare kanske. En Ferrari? Nej, men Ferrari, det är fan, sådana här elementära saker. Något större som går varenda år som alla väntar på. En världskändelse. Menar du Nobelfesten? Nej, men herre jävlar, är du så jävla dum i huvudet? Vad är menar du, något större? The tears are multiplying and I'm losing control. Oh, yes, indeed.
Menig Nils utfall, fick ett infall, gjorde påfall på sin fru. Frun i sitt nödfall gav sitt bifall, fick ett missfall. Och Nisse, det är du. Menig Nils utfall, fick ett infall, gjorde påfall på sin fru. Frun i sitt nödfall, gav sitt bifall, fick ett missfall. Och Nils, det är du. Tjena Eskil! Tjena Eskil! Hur mår du? Jo, det var bara bra. Hur har du haft det idag då? Nej, det var förjävligt alltså. Jag var på jobbet idag på börsen. Fan, det var skitjobbigt. Jag var bassig på börsen hela dagen. Telefonen krånglade allting. Fan, det var rent helvete. Nej, men tjena Eskil! Tjena Ture! Ut och festa som vanligt! Ja, för fan. Jag ser att du har juppinalle med det här. Kan man få ringa ett samtal? Nej, fan, sluta! Men vad i helvete! Den här grejen vibrerar ju! Den luktar ju bajs också! Nej men Eskil, det här är ingen juppinalle! Det är ju en anusvibrator! Det är ju en anusvibrator! Fan, vi drar! Vi sticker! Vad är syftet med denna saga? Ska vi igen?
för sent. Han är förlorad, utan ben och utan kurage. Kan ena sitta i sitt buskage. Just det är det som gäller. När man går på stan och sitt eget träd. Vi vet att vi når oss. Vi är bäst och vi festar bäst. Och vi röjer mest och vi är. Just det. Just det, just det, just det. Just det, just det, just det. Just det, just det. Just det, just det, just det. Ja, god kväll och välkomna till gymnasietv då. Kväll ska vi ta upp olika gymnasieelevers hemligheter. Och som gäst i studion kväll har vi Fritte för gasen. Jag måste gå på toaletten. Du kan inte gå på toaletten nu, det är... Jag måste. Ja, men skynda dig då jävligt fort. Ja, kan vi spela en skiva så länge kanske? Har vi inga skivor? Vad fan är det? Vad ska vi göra då? Ja, Lucia är det och... En sång är... Gubben, jag sätter mig här. Ja, alltså, med oss här i studion ikväll är... jag. Men vi kommer till dig sen. Med oss här i studion ikväll är alltså Fritte Förgasare. Som har... en lång erfarenhet av fordonsmekanikernas hemligheter. Nå Fritte, vilka är de? Vilka då? Fordonsmekanikerna? Men, hemligheterna? Tycker om tälta. Men, hemligheter med det allmänhet i... Man kan tälta i allmänhet också. Allmän plats. Helt okej. Okay. Vad fan är det? Andra fordonsmekanikers hemligheter, det är... Rabat. Men de kan också tälta. De kan tälta tillsammans. Inte samma tält. Personliga hemligheter? Har du inga hemligheter? Jag vill mitt mellannamn är Roger. Det är ganska hemligt. Men det är väl fan inget personligt? Det ska vara något personligt som folk vill höra. Vad fan har skit med du heter Roger? Jag har inga bröst. Det är väl fan... Det är för fan ingen... Jag tror inte det. Det är fan ingen hemlighet att du inte har någon bröst i... Nej, inte nu, nu har jag sagt det. Men fan, kommer du ihåg listan vi snackade om innan programmet? Listan med hemligheten i... Listan? Ja, listan. Ska jag läsa listan? Läs listan. Du är söt, du också. Jag läser upp och ner, vänder här. Listan. 3 liter mjölk, 2 paket kondomer. Men listan med hemligheter, jävla papp! Den listan, den har jag i huvudet. Jag har den i huvudet. Ja, men läs den då! I min tjejs huvud. Man ska bli anfall av japanska terrorister, man vet aldrig. Har läst Tintin i Tibet? Nej! Nej, inte jag heller. Läs listan nu! Jag ser en plats där nu! Nej! Jävla papp! Ska jag inte läsa? Jo, du ska läsa listan. Och käften på ditt jävla... Nej, tack, ingen plattare. Kan du läsa listan? Menar du den med de 5 S'en? Ja, den med de 5 S'en! Ja, de 5 S'en är... 6. 5 S? Det var en paus där. De 5 S'en är 6, sprit, sport, nu och sex. Vad
fan, det var ju 6-2 gånger i... 12, 6 gånger 12 är 12, 6 gånger 3 är 18. Enkelt. Papper. Listan med de 5 S-en! 5 S! Hem, hem, hem. Du behöver inte säga mer, jag är ganska smart. Du vill ha ett ord med 5 S. Socialstyrelsens. Men för helvete! Du ska vara... Nej, nej! Gör någonting! Spela platta vad som helst! Gör något! Du har väl märkt att du finns. Det är som ingenting minns av vad de har lärt sig på lektion. Men har du märkt något mer? Det blir fler och fler. Och du samlas upp vid en station. Vacklar i tjejer med ny permanenta får. Och killar som ingen förstår. Tillsammans du träffas och har terapi. För att försöka bli så bra som vi. För ett liv det var kan leda till ett helvete. Inte alla väljer rätt som vi och väljer er. Hum är bara flum, hej, sam är bara skam. Och natur det är ett dåligt läge jag tar se. Men det värsta är ändå att se hur det går för den som har varit med. Wow, wow. Om du halkar på sned, kanske börjar må er. Har du trillat i på syonsprat. Läser ekonomi så du kanske kan bli en riktigt korkad sedelautomat. Förståndiga killar i slutet. Det kan det allvaret som jag inte förstår. Det enda du kan efter 3 år få är priset på ett cigarettpaket. För en gud är vad kan leda till ett helvete. Inte alla väljer rätt som vi och väljer det. Hum är bara flum, hejsan är bara skam. Jag menar bättre att slita sitt hår på stäpp än sluta sitt liv på e. För ett tidigt val kan leda till ett helvete. Inte alla väljer rätt som vi och väljer te. Hum är bara flum, hej, sam är bara skam. Och natur är ett dåligt flagg jag tar te. Men det måste ändå att se. Applåder. Nej, nu räcker det. Tyst med er. Ja, trevligt att ni kunde komma där uppe. Ni är välkomna hit. Det är programmet med den hippaste, vackraste, intelligentaste och mest välklippte programledaren Robert Aschberg och hans fina madam. Ja, hej. Tack så mycket. Tack, tack. Det här är ett väldigt speciellt program kan jag säga.
Ja, det är ett väldigt, väldigt speciellt program. Fast vi börjar lite lugnt. Programmet ska handla om religion och etiska frågor. Som det varit en massa bråk och våldtäkter om lately. Snysk och porr och rakade flickor. Chef Grannemann, det är jag som programledare. Vi går direkt på vår första gäst, Ulf Smekman från Livets Ord. Halleluja, halleluja. Och vilken fin publik, halleluja. Halleluja. Ja du Uffe, vad menar du egentligen med halleluja? Ja, det kan ju tolkas på många olika sätt, men det är en personlig betydelse. Du vet alltså inte, chef, din tid är ute. Då får ni faxa in er personliga tolkning av ordet. Numret kommer rullande på tet där uppe. Ja du, Ulf, du klagar ständigt på homosexuella. Stämmer. Eller hur? Och nästa gäst in på soffan är just en sådan. Va? Känn dig välkommen in, Vincent Kjellåke. Hej killar! Trevligt att ses. Jo, jag är medlem i Vilsk. Jo, jag sa att jag var medlem i Vilsk. Jo, jag sa att jag var medlem i Vilsk. Som står för vad? Vi har inte alls löjliga skor. Det är bara tyll det där, det är bara tyll alltihop. Struntprat, jag tror inte på det där. Sluta snacka skit, grannemann, och gör lite nytta. Har du kommit in någonting på faxarna? Nej, det var ingen som tyckte att halleluja betydde något annat än hejsan. Nej, då får vi ändå oss tillbaka till gästerna. Jag har tagit reda på att ni två är barndomskompisar, stämmer det? Va, nej, han och jag? Nej, inte det, inte. Nej, men tjena, det är våfflan. Va? Gömmer du där bakom glasögonen, va? Det var dig vi satte på. Du satte det på våffeljärnet, ja. Har du fortfarande kvar ränderna i kärten, eller? Måste han ju ha. Du. Ja, ja. Tack, det räcker. Där kommer fram att Ulf Smekman är före detta homokompis till Vincent. Oj, där är ett homo till på scen, säger vi. Oj, oj, oj. Det är mycket på en gång här. Ja, vi får reda ut mer om det här. Men först är vi tvingade att köra lite hyperkommersiell konsumentpropaganda. Han tappar brallorna också, men tänk på det. Utan körkort åka ner igen. Utan körkort åka ner. Så, fint, tack. Ja. Kan vi få köra lite hyperkommersiell konsumentpropaganda nu, tack? Jag har alltid haft... Häng med! Jag har alltid haft problem med min armsvett. Fotsvett. Och en allmänt obscen kroppslukt. Ingen brud vill komma i närheten utan mig. Och efter gymnastiktimmarna får jag alltid duscha ensam. Men det var innan jag träffade Ture. Tja Nisse, hur är läget? Fan vad du luktar Nisse, vad är det mer? Då förklarade jag mina problem för Ture. Det är ingen fara Nisse. Det finns många saker som kan avhjälpa sådana som dig. Ett av dem är det här. Nya Buddy. Den innehåller 47 naturliga utsöndringsämnen. Den gör att du luktar som du själv gör, fast mer. Den gör tjejerna helt galna. Ja, välkommen tillbaks. Tyst, käften, inga applåder. Ja, vi vill inte prata mer med er två. Så vi kör direkt på ett reportage som Stjärt Fylking har gjort på Naturskolan. Rulla bandet. En sådan vi ser i bilden, gående gummistövlar från Nokia och håller en stark trästav. Just nu är det nissarnas säsong. Den sträcker sig över hela året, men är speciell nu på senhösten. Man ser på nissen att den är upprymd av hängivelsen att få sig. Och just på såna här platser brukar det hända något speciellt. Nissen går på helspänn. Och mycket riktigt, där ser jag någonting. Ett fyra ståtliga hingstar på grönbete. Det är som det kunde vara julafton. Nissen hoppar ner i griket, kikar över det smala sänktet. Blotta åsynen av dessa ståtliga djur gör att nissen inte kan hålla sig. Han börjar masturbera.
Just den här minen är karaktäristisk för nissarna på parningssäsong. Nu kommer det magra och fånga in hästarna och tränga in dem i ett hörn så att man bakifrån kan penetrera dem i röven. Men de är också snabba, dessa djur. Nisse hänger inte riktigt med. Skam, men... Skam den som ger sig. Nu ökar Nisse farten och springer fatt. Nästan i fatt ett svart sto. Det var inget den här gången. Vi går vidare. Se om vi kan hitta något annat. Trevligt. Och där har vi något välkänt. Nissen reagerar på ett brunstiga ropen från en skogsfår. Som man ser i lagon. Bredvid lagen menar jag. Han rusar i en hiskig fart mot fåren. Hoppar vikt över staketet. Och nu kommer det mycket speciella i Nissens parningslek. Han liksom sträcker ut armarna för att locka in fåren i spiltan. Och sedan därefter tar dem en efter en. Ja, kanske två gånger till och med varje får. Nisse är alldeles upprymd av kärleken till dessa djur. Den svarta ser bra läcker ut, eller vad säger ni? Så, in med dem i spiltan bara. Så ska det här fixa sig. Han böjer sig långsamt ner. Håret är trångt, men vad gör det om man vill få något gott? Då får man lida lite. Nu, slutet gott, allting gott. Nisse fick som man ville ha det. Sakta räcker! Tystnar, tystnar, inga applåder. Ja, granneman, vi har en väldigt, väldigt speciell gäst här idag. Kan du ropa in honom? Ja, det är nämligen Nils själv, egen högsta person. Ja, kom in Nisse, var inte rädd. In där bakom. Oj, oj, oj Nisse. Oj, oj, oj Nisse. Jag skulle bara vilja fråga. Känns det inte lite konstigt att springa omkring i hagar och spiltor när dina jämnåriga kompisar på andra linjer har mysiga hemmakvällar och liknande? Nej, för oss naturvetare är det här fullt normalt. Ja, jag undrar, hur många gånger om dagen gör du det här? Det beror helt på årstiderna. Så här, framåt hösten så då känner man ofta extra vikningar i höfterna. Och då kan det bli en 3-4 gånger i veckan. Jag har en liten önskan. På den här filmen fick man se dig bakom en kulle. Om vi säger att det här är kullen, skulle vi få se den minen då? Och hur du utövar själva... Ja, jag kan väl... Jag gör det egentligen. Ja, inte blyg nu, Nisse. Okej. En gång till. Tack ska du ha Nisse, du är allt för snäll. Det var väldigt bra. Ja, tyst, räcker. Jag skulle vilja fråga vad du har i din ryggsäck. Vad är det för speciellt med den egentligen? Ja, självklart så har jag min partypack. Men kikare och luktsalt ingår ju också i utrustningen. Ja, det verkar ju bra. Det är kul. Du kan sätta dig ner och ta det lugnt ett tag så kör vi vidare i programmet. Annars kan du bara stå kvar. Ja, du kan stå om du vill om du skäms för dig själv. Ja, okej. Ja, vi har ont om tid, så vi kör vidare med en världspremiär som avslöjar Nisses liv från barndomen. Vi stannar kvar och ni hänger med. Rulla bandet. Det är alltså här inne bland plugghästarna man kan hitta människor med extremt dåligt självförtroende. Genom att ständigt plugga försöker de kompensera deras dåliga självförtroende, men vilket oftast leder till helt absurda proportioner. Ett exempel bland hundratals är Nisse Natur. Redan som 7-åring började han mobbas av sina kamrater och han fick öknamnet som Råttan, Idioten, Benrangle. Vad snackar du om? Din barndom, Nisse. Det är sant, du var ju tuffast i klassen. Jaså, Nisse. Redan 1980 hade du bytt skola 4 gånger på grund av att du blev mobbad av dina kamrater. Och på din 10-årsdag när du fick nya glasögon av dina föräldrar,
Du gav dina kamrater ännu en orsak till att mobba dig. För de vedervärdiga akneproblem är inte speciellt mycket vi vet om Nisses pubertet eftersom han aldrig hade några underlar. Men så tur är har vi hittat hans dagbok där han blottade sina inre tankar i. Och där står det. Idag hade vi kyrkru. Men Ulla-Britt vill inte ta emot min pussla med de rätta svaren eftersom hon tycker jag är så fruktansvärt. Istället började hon gråta och jag fick stryka hennes kortsmän på lunchrasten. Men den här kärleksförälskelsen med Ulla-Britt som är orsaken till Nisses impotens. Trots det ambitiösa pluggandet blev dock den svåra barndomen och de enorma komplexen för mycket att bära på till Nisse. Till slut fanns det bara en utväg. Vackra ögon, de var stora och gröna. Hon som sätter till mig, hennes bröst var sköna. Och vi sank i väg, men den sen är vi på henne. Så, du tänker väl ändå inte ha den på? Är du rädd för mig eller? Men jag lät den sitta kvar, den var så härlig så. Hur ska du säga att det gick fram då? Ville inte ta mig den. Det kan aldrig bli något mellan dig och mig. Om du inte tar av dig den. Så jag tog av mig den och gav den till honom och sa: pröva och känn, det är jävligt bra. Han satte den på sig och sa: trodde du aldrig att det kunde vara så här? Han lutade sig fram och sa: tror jag blir kär? Jag sa ju inte fan. I min fantastik och tröja kan jag vara. Black or white. Don't you bet?
The gangs causing nations, causing grief in human relations. It's a turf war on a global scale. I'd rather hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. Where your blood comes from is where your space is. I've seen the bright get duller. I'm not gonna spend my life being a color. Do you agree with me when I saw you kicking dirt in my eye? Det starkaste ni har, samma här. Är Nisse försvunnen? Ja, mentalt i alla fall. Förresten, hörde du att han var tvungen att göra sig av med sin hamster? Nej, vadå då? Han vart allergisk mot silvertejpen. Don't try this at home. I'm too sexy for my school. Too sexy for my school. School's going to leave it. I'm too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. So sexy. Too sexy for my lesson, too sexy for my lesson, I have no expression. For my bar, too sexy for my bar, too sexy by far. Ah, too sexy for your girl, too sexy for your girl. No way I'm gonna touch her. I'm a technician, you know what I mean, and I do my intern on the T show, on the T show, on the T show. Yeah, I do my intern on the T show. Too sexy for you, too sexy for you, too sexy for you. Now, I know the teacher, you know what I mean, and I do my picture on the T-show, on the T-show, on the T-show, yeah, I do my picture on the T-show. Thank you.
jobbat! Tur med 50, själv med 30. Natur! Det var väl kul? Och vilken frisk smak! Gör som jag! To let me know, should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know, should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease. You're happy with SNTV. Think of all. So come on and let me know. This indecision's bugging me. Indecision, they molest us. You don't want me, set me free. Set me free, can't you commit? Exactly whom I'm supposed to be. Yeah. Don't you know which clothes even fit me? Come on and let me know. Should I cool it or should I blow? Lika vackert och trassligt som mitt. Finess, the best a man can get. T-show 91. Jag kom! Jag såg! Jag somnade. Thank you.
välkomna till En Show 91. Årets upplaga av En Showen är en teknikergala. Och ikväll ska vi samla in pengar för att hjälpa en broder i nöd. Tekniken. Så vi börjar med att ställa oss frågan: hur blev ditt liv, Ture? God kväll och välkomna till Hur blir ditt liv? Ikväll har vi bjudit in en mycket speciell gäst. Den gästen kidnappade vi för några timmar sedan. Vi tänkte nu bevittna kidnappning och se hur den gick till. Kidnappningen. Vi välkomnar kvällens gäst Ture med en varm applåd. Välkommen Ture. Välkommen Ture. Hur känns det att vara här? Intelligent kommentar. Vi brukar vanligtvis bjuda in vänner, bekanta, släktingar. Men vi har inte hittat varken vänner, släktingar eller bekanta. Så vi hoppar direkt till din karriär. Började i åttan med praoplatsen på bensinmacken. Berätta lite. Jag skulle bara vilja berätta först hur det gick till för mig när jag gick teknisk linje. Det var så här att jag bodde uppe i Pajala förut. Det finns väldigt lite flickor. Nästan inga alls. Och du vet, när pojkar är med pojkar, då blir det så som det blir. Så jag valde fel. Jag valde teknisk. Låter som ett klart felaktigt val. Kanske vill du berätta lite om den här olyckan på bensinmacken. Hur gick det? Bra. Ja, fast det gick inte så bra egentligen. Vill du berätta lite vad det som hände? Nej, men det gick bra. Jag jobbade där. Men det gick bra fram till första dagen alltså. Sen skulle jag och en kompis laga en pump. Vad hände? Ja, vi skulle svetsa den, för det har vi lärt oss att det kan man göra. Ja, det kanske inte var så klyftigt det tur efter. Vad gav du in på sen efter det? Sen gav jag mig in på lite militära saker. Man skulle flyga flygplan och så här. Det var jag som var pilot bland annat på ett flygplan som skulle, ja, flyga. Det var ingen större hit heller, eller hur? Ja, då gjorde reklamfilm på det senare. Alltså, hur gick det då? Bra. Spänning. Ja, men du störtar ju. Sen har du inte haft så mycket andra jobb, förutom de två totalmisslyckade jobben. Du hade deltidsjobb på Ringhals. Vad var det för något? Ja, det var den här svetsen igen. Skulle du svetsa? Ja, jo, det brukar ju vara så. Vad var det som hände då? Det var de här stavarna inne i reaktorn som vi skulle svetsa. Sen så... Tyder du så jävla dum? Är det någonting som du är bra på, som du vill berätta om kanske? Vad skulle det vara? Ja, din mumsmumsätning. Den är beryktad. Du ska vara en baddare på mumsmumsätning, sägs det. Ja, det är sant. Jag och grabbarna brukar äta lite förr i tiden. Låter kul. Vi har tänkt förbereda en liten överraskning. Kan vi be att få mumsmumsbordet in på scen? Ture, du vet reglerna. 10 mums-mums på 15 sekunder. Slår du det, slår du nytt, varsågod. Va,
Vad stora de är. Ture, där är mumsmumsen. Jag börjar ta tid. Kör hårt nu! Det gick bra där, Ture. Bättre än någonsin. Har någon kommentar till publiken? Färdigt, Ture. Vi har en liten överraskning kvar ikväll. Vet du vad det är, Ture? Ärade publik, jag kan redan meddela att den här tegalan är en stor succé. Massa människor har ringt och bidragit till att stödja teknikerna. Och en kille har ringt och sagt att han vill bidra med ett budskap här ikväll. Han heter Ture Tekniker, välkommen. Hallå. Hej. Mina herrar och herrar. Sen gammalt så går det en massa tjejer på humanistisk linje, det vet du va? Men att tjejer ska gå på det riktiga gymnasiet också, det tycker jag är jätteläskigt. Nåja, hur som helst, när jag gick i nian skulle välja linje, då rådfrågade jag min syokonsulent. Jag ville gå på en linje där jag fritt kunde utöva min homosexualitet. Sluta nu. Hon rådde mig att välja T, så jag gjorde det. Jag brukar kämpa lite att säga att jag liksom slank in bakvägen, om vi säger så. Nåja. Som en oas i den här öknen, fylld av bröst, så står T3 Rudbeck. 104 riktigt snuttiga grabbar. Och 23 stycken machotransvestiter med såna här långkalsonger som ni har sett den här veckan. Och jag har riktigt pirrat i hela kroppen och det... Mums skulle vara bara, jag kan liksom inte hålla på lektionerna. Nåja. Boys, kan ni vara lite tysta nu, tack. För att kunna bevara den här idyllen, den här skyddade verkstaden av homosexualitet, så behöver vi ert stöd, era bidrag till Teknikerfonden. Stora, små, alla är jättevälkomna. Det är tanken som räknas, va? Om ni vill göra mer, så är ni jättevälkomna på min efterfest. En liten manifestation som jag och några av boysen anordnar. Alltså, boysen på T4. Ikväll. Jag tycker ni är så snuttiga. Så den kommer äga rum på Pride ikväll. Vi kommer ha lite bastu. Lite mysig samvaro och utbyte erfarenheter och sådär. Och det vore jättekul om ni kunde komma. Okej. Halv 12, Pride, efter showen. Vi ses. Ciao! Yeah.
inte meningen här att vi ska bli ovänner med varandra och sådär, utan det här gäller att förstå varandras problem och acceptera att alla är olika. Och vi tänkte belysa det här med ett naturprogram under ledning av David Attenborough. Jag befinner mig här i Borneos absolut djupaste djungler. Fukten ligger tät under lövverket. Skuggorna blir längre och längre. Det sprudlar av liv och rörelse. Jag drar mig längre ner för att se om jag kan hitta någon spår av liv. Se där. Jag har hittat en lödkolv. Den är ännu varm. Det kan bara betyda en sak. Tekniker måste vara i närheten. Eller homo technicus som de också kallas. Denna art som finns i 4 utvecklingsstadier, T1, T2, T3 och T4, har en helt unik fortplantning. Då enbart hannarna deltar i fortplantningen, då honor av denna exemplar är extremt sällsynta. T4 deltar dock aldrig i fortplantningen, då dessa är totalt ofruktbara. Brunstperioden för ja, där har vi ett par. Jag försöker dra mig närmare. Aj, en matant, djungens egen giftblandare. Det gäller att ta det försiktigt. Vad är det jag hör? Ett bekant klirr. Det måste vara ett exemplar av den snart utdöda arten ekonom. Här har vi han. Den här lilla harmlösa gynnan är känd för vad djurens kanske mest flitiga gynnare. En sån här liten gynnare kan under sin livstid samla upp till 500 sådana här mynt av olika former och storlekar. Fantastiskt. Jag kan stapla och räkna pengar och så kan jag... Och. Jag kan stapla och räkna pengar och så, vad fan? Jag drar vidare i djungeln. Vad är det nu? En stark doft av hårspray. Det måste vara en flock humanister. Jag spacklar mitt face idag för jag vill vara stjärna. Men ingen grabb för jag ändå, för jag har ju ingen hjärna. Blommor jag är dum, jag fattar ingenting. Vad jag ger av alla år, allting kommer kring. Pumpa upp en rumpappa, pumpa upp en rumpappa. Jag vet att jag är jättesnygg för jag har skicka kläder. Jag löter fångar eller män, men min kockkjol av läder. Blommor jag är dum, jag fattar ingenting. Vad jag ger av alla år, allting kommer kring. Blommor jag är dum, jag fattar ingenting. Vad är det om 100 år när allting kommer kring? Det har kommit en present, en julklapp till Ture från Nisse. Den är väldigt stor, så han har endast bidragit med ett ring. Så här går det. Midvinternattens sköld är hård. Stjärnorna gnistra och glimma. Kul att du släppts från din mentalvård. Lagom till en showens timma. Vad du ser med höfter och bröst kallas allmänt för kvinna. Skåda nu denna männens tröst, om vilken din högerhand aldrig kan påminna. Den show du får är som en show vara borde. En önshow, helt från brister fri. Men det du nyss gjorde kan bara vara kul som mental terapi. Okay.
Finns det någon som heter Eskil här? Jag kom en present från någon. Ja, men det är från skolpsykologen. Jaha. Till Eskil från skolpsykologen. Hon har också skrivit en dikt. Ja, du Eskil, ditt liv är tragik. Du dög inte ens till att studera teknik. Aldrig förut har jag mött en människa som varit så sjukligt stött och som inte ens kan skaffa en kona utan blir kär i första bästa krona. Nej, för att du någonsin ska bli från olycka fri bör du använda detta rep till att hänga dig i. God jul, Eskil. Det här är en schysst apparat som ger en mat.
Lite kött. Lite pasta. Och lite ägg. Ketchup. Juice. Jag tror apparaten är trasig. Så jag måste dricka mjölk istället. Spar lite åt mig, jag skulle aldrig banga och äta lite. Det är lunga. Annars kunde det var ingen vidare. Och visst. Jag är så jäkla hungrig. Du skulle ha kommit tidigare. Ja, men snälla, kom igen nu. Jag har inte käkat på hela dagen. Jag måste ha mat. Har ni, inte no, har ni någonting kvar? Ja, vi har lite i slasken. Men det ska vi servera som husets resurser imorgon. Nej, kom igen nu. Jag är så jävla hungrig. Kan jag få ta bara lite? Bara lite. Det spelar en så stor roll. Den här gången. Okej. Okay. Det är sista gången. Ja. Ah. Ja, okej. Okay. Skitschysst. Åh. Fan, det här ska bli gott alltså. Jag har inte käkat på hela dagen. Det var inte så jävla mycket där, det är slut redan. Ja.
Snälla Martin, kan inte jag få det där? Snälla. Kom igen. Hör, du får smaka på det, men jag vill ha tillbaka det sen. Lova det. Jag lovar. Ja, det är bra. Jag tror inte jag säger så mycket. Jag låter helt enkelt maten tysta munnen. Sen presenterar jag vår nästa gäst här. Skolans kanske mest framstående poet. Big Per Johansson. En stor applåd. Jag skulle vilja läsa ett stycke kraftpoesi som jag kallar Föda barn. Jag har skrivit ytterligare ett stycke som jag kallar Göra barn eller På en bordell i Hamburg. Ja! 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 Fertig! Geht mir weg! Schneller! Schneller! Det var en gång för 2 veckor sedan en ung man som hette Skinnluvan. En dag skulle Skinnluvan och hans kamrater lämna en krans vid Karl den 12:e staty för att hedra denne framstående krigsherre. Eftersom de var sanna patrioter deklamerade de dikter av våra yppersta poeter. Sy har! De sjöng även kända svenska folksånger. Och skrev nya dikter på vårt eget vackra modersmål. Fan gabba, kuken är rund i Helene Lund. När de så promenerade till Kungsträdgården mötte de en pikébuss. Och den stora stygga polismannen frågade odrägligt. Vart är du på väg då min lille vän? Kalledösen, tjalalala. Eftersom polismannens slutledningsförmåga ikväll stod på topp styrde han kosan mot Kungsan. Där spärrade han och hans kamrater av hjältekonungen. När Skinnluvan nådde till Kungsträdgården hade han blivit lite salongsberusad och han bekantade sig med den stora stygga polismannen. Och ärade konung Kalle Dussin, han fan känner inte igen dem. Vad var det blåljus på hästen? Det är för att du ska kunna se mig bättre. Men varför tjuter de så jävla mycket? Det är för att du ska kunna höra mig bättre. Men varför du handklor istället för den där värjan? Det är för att du ska kunna arrestera dig bättre. Och så arresterade polisen Skinnluvan. Men lika glad var Skinnluvan för det, för han kunde skryta för sina kamrater om nattens bedrifter.
Den enda som var ledsen var Kalle Dussin som inte fick sin krans. Och av detta lär vi oss barn. Aldrig Kalle Dussin får sin krans av folket utan hjärnsubstans. Nu är äran att presentera a cappella-gruppen Hot Five. Sveriges svar på New Kids. Vad kan jag göra för idag? Jag är trots allt tomten. Ja, jag skulle ju vilja ha en sån där overall och bli naturvetare. Jo, det är klart det skulle ju kunna gå, men det krävs ju förstås vissa gentjänster. Aha. Nej, men tomten. Men, hallå tomten. Jag har inte fått någon overall. Får jag fråga en sak? Hur gammal är du egentligen? 18. Och tro på tomten. Kära publik, nu är det ju tyvärr så att den här teknikergalan börjar nå mot sitt slut. Och att nästa T-show närmar sig med språngsteg. Men vi skulle vilja tacka alla som har bidragit till att göra den här fantastiska galan. Alla som har bidragit med pengar,
alla som har bidragit med hjälp och så vidare. Ett speciellt tack vill vi rikta till T4-erna som har gett ett fantastiskt stöd, inte bara för oss utan också för T3-erna. När T3-ernas T bröt ihop igår kväll så fick T3-erna använda T4-ernas. Det var jävligt snällt gjort. En applåd till T4-erna! Ett stort tack riktas också till N4-erna, det fantastiska publikstödet. Men nu återstår frågan, vad ska vi göra med alla de här pengarna vi samlar in? Vad säger N4-erna för att höra? Ja, vi får se hur vi gör. Tekniker för pengarna. Så de flyger ut över ängarna. Och när de flyger 1000 mil så ska de flyga 1000 till. För att göra det jag måste. Det att göra det jag vill. Thank you.
en fest. Alltid vunnit, alltid, alltid varit först. För den äldsta av alla lagar säger att den trean är störst. Visa hela världen turens huvud på ett fat. Vi ska stå på stadens torg och dela ut på bröd. Vi ska sjunga vackra ramsor om vad turen bjuder. Jag förstår nu och jag vet vad jag vill. Vad jag ska göra och använda fram till det till. Jag ska spränga turen för pengarna. Jag kom, jag såg, jag segrade! Love is an always on.
friend. It's not in the way that your love set me ends. It's not in the way you look by the thing that you say that you do. To me, it's not in the way you look by the things that you say that you.